jävligt roligt. Santana. Vad sjukt, nej vad sjukt, nej vad sjukt. Får vi en hyra på videon. Sveriges enda golfare. Hos din patron, din patron är tillbaks, ni visste redan. Då är vi tillbaks med vårat matchspel. Del 2 nu, match nummer 2. Och om ni missade första matchen, in och kika. För det kommer spoiler om 3, 2, 1. Vi delade första matchen. Så den här matchen blir alltså om 2 poäng. Dubbla matcher, 2-1. Double or nothing. Exakt så. Och jag har kvar honören från första 9. Vi står på en par 4, den är ganska kort. Du har inte kvar honören kommer jag på. Jag gjorde faktiskt birdie på 9. Det är korrekt. Det är korrekt. Finsamt. Riktigt finsamt. Abbe Golf har honören. Men jag kan i alla fall presentera att det är en par 4. Vatten vänster sidan, så slår man drive måste man vara försiktig. Kommer man över bunkrarna bara så har man wedge in. Syns på fairway. Jag går på stort idag. Startar bak nian med en driver. GKs driven. Direkt från Ullared. Håll där då. Ja då. Han undviker allt trubbel. Ta vatten och bunkrarna ur spel. Jag gillar det. Ja, stimpen lite fegis. Kommer slå järn 2. Jag vill bara inte lägga ner vattnet. Håll ögonen öppna. Den är högre också, för er som inte ser. Va? Ja, den ligger ganska nära Albin, men jag tror den är lite kortare dock. Vi får se. Ja, stimpen är i ruffen, ligger i klövern. Förhoppningsvis hittar man en fyrklöver. Vad vet jag. Jag håller en 54 grader, jag har 100 meter prick, men det är över en bunker och vatten bakom, så... Ja, vi får se hur det här går. Nej! Nej. Kör. Kör hårt. Nej. Den klarar bunkern. Den ligger mellan bunkrarna. Alltså det är liksom en bunker men den går som ett U. Ligger i mitten. Inte bra. Klipp kameran nu. Abbe Golf, hur långt är du då? Jag hade 100. 100 också. Va? Coolt. Det handlar om vinklarna. Just det. Du har ännu mer bunker i vägen. Jag har lite bunker. Jag tänker jag kör en 56a. Bara skicka upp den rakt i luften. Låter den rida vinden lite grann. Mm, klokt. Jag brukar vara nära på det här hålet. Ja, ja. Se om... Det funkar även på tisdagar. Min 54 är kort, chans för en 56. Kör. Kör fort. Oj, vi ligger bredvid varandra igen. Vi ligger bredvid varandra. Bollarna ligger och trycker. Ja, det här är vad jag kallar sällskapsgolf. Det här kan ju vara det sjukaste som har hänt i Stimp och Abbe Golf historia. Bara ponera följande. Båda ligger inom en meter efter... Vi är 400 meter bort, nuddar bollen 2 gånger, vi är inom en meter. What? Ja, oh, det här är inte kul, men up and down för paret. Eller bara i. Eller bara i! Alltså, stimpen med chippen! Ni vet redan, tränat närspel med mxpgolf.se hörs. Okej, Abbe Golf. Ja. Måste sätta den för delning. Inte jättekul när stimpen håller ut den. From the rough bunkers. Ja, jag har ju lite press men jag har sagt dem här förut. Det är sant. Del 1, in och kolla. Sitter. Ja. Syndabbe Golf. Stimpen tar ett 1 upp efter ett hål. Får ta tillbaka sig på nästa helt enkelt. Jag gillar det. Par 3. Ja, alltså inte det där värt en like, då vet jag inte vad. Nu har vi 120 meter, eller var det 119? 118 till och med. 118, någonting. Jag vet inte, ändå vet att jag vispar. Mjuk pitching wedge. Det är dags för en hio. Nej, inte en socker. Vad var det där? En shank. Nej. Åh, det är inte sant. Nej. Åh, kul med golf. Ja, öppen dörr för Abbe Golf att ta tillbaka ett hål. Eller så gör jag birdie igen. Ja, stimpen lämnar öppen gata. Nu är det bara gasen i botten. Limmar den. Kolla här. Sitt. Sitt lite. Ja, kan vara kort om bunken i alla fall. Ja, kort om bunken. Toppad pitch. Inte kul. Men enkel up and down.
Inte bra av stimpen. Inte bra alls. Ja, AB Golf. Lite lång. Lite lång. Men det är bara upp och ner. Så är middagen serverad när jag kommer hem. Fantastiskt. Vilken grej. Oh, jag försöker rulla upp någon variant. Blir den där bra? Nej. Den blir inte bra. Den blir inte bra för att jag duffar den. Klackgrej. Klassik. Stimpatron från downtown. Jag är känd för att missa. Droppar då? Nej. Nej. Aj, aj, aj. Oh. Jag gav den en chans. Chansen var den inte värd. AB Golf kan rädda par. Eller jag buggy. Eller bara vinna hålet, vem vet. AB Golfmannen. Är det dags att sätta en lång putt? Jag tror det, Stimpen. Jag tror det. Kan inte minnas sist han gjorde det. Förutom Riviera 93. Och Gasta 2014. Med Tiger. Oj, vänta. Kort. Kör. Kort. Ja, tappa i den då. Snyggt. Bra buggy. Topp. Duff, kort, i hål. Det är buggy. Åh, Stimpen, 3 meter för att dela. Jag känner bara att så länge jag är mitt bästa så kan jag inte klaga. Mot koppen. Men nej, det är inte sant. Vad säger vi om det här hålet? Jag ska aldrig mer spela hål 11 på stadion. Åh, ja, all square igen. Abbe Golf tar tillbaka nören på en buggy. Sjukt tråkigt, men nu... Stimpen skäms, men nu kommer det bli bra golf. Nu står vi i hål 12, en kort par 5. Alltså jättekort. Superkort, du kan ha wedge in om du får på en bra drive. Banans lättaste hål skulle jag ändå påstå. Jag kan säga, om inte igel så kommer det minst 2 birdies. Jag gillar det. Kolla här. Ja. Oj, 1. Upp och iväg! Vad säger han? Kör. Ut. Oj, vilken studs. Alltså, det går inte att ha mer tur. Snälla rara. Ja, driver wedge. More like driver spoon. Jag är kort. Ja, jag kan säga jag vet varför det blev dubbel buggy. För inte klippt green. Dålig stimp idag. Men som Arvin sa, jättekort. Jag kommer dunka på en drive. Den är vänster, men han har kort in. Rakt. Jag tror aldrig jag slagit en rak drive i år. Och om alla håller gör det på så gör jag det nu, där man inte kan göra det. Ah, ja. Men den ligger uppe någonstans i ruffen. Kort väg in bara. Killen säger driver wedge. Driver hybrid. 205 meter. Lite rough lie. Måste bara skicka upp den högt i luften. Landa på green. Rulla ner mot hål. Eagle times. Mycket spännande grejer. Och för er som undrar. Han landar i bunkern och studsar ur och landar här. Det behöver de inte veta. Men nu vet de. Och flaggen är där borta för träden. Let's go, AB Golf. Gör igel nu. Oh, nej, men sluta slå så bra slag. Den är höger. Ja, där är fairway. Det är perfekt. Lite lång, borde ligga på fairway. Enkel chip, up and down, birdie time. Ja, jag tog Albins idé. Driver, 50 grader. Den ligger i ruffen, så jag tror på flyer, men jag har 115 meter. Bara... Chippa upp den med bra känsla och förhoppningsvis göra albatross. Flagga bara rakt bakom lilla trädungarna borta. Nej, Stimpen. Vad gör du? Går då. Nej, den är i bunkern. Ja, den är i bunkern innan green. Jag träffar inte mina wedgar bra idag. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag får ingen kompression. Ja, ja. Igel lever. Let's go. Som sagt, lite lång. Har en... klurig liten igelchip kvar här. Gäller bara att få den över lilla backen innan flagg. Den här är makeable. Bite hårt. Nej. Va? Ja, ute i ruffen. Ja, men det är svårt läge. Han är nedförsläge. Det är svårt att träffa en pure. Lite tunt träffad. Riktigt dåligt från det här avståndet faktiskt. Men ligger precis i ruffkanten. Jag har chipat i dem där förut. Ja, Stimpatron blev lite kort, landade uppe. Hade behövt 5 meter till kanske. Men vad ska man göra? Up and down för birdie. Jag har gjort det förr. Häng på. Den är bra. Den stannar. Den är bra. Tack. Den sätter jag. Ja, kul att man gör kaos på en kort par 5.
Har en putt från ruffen för birdie. What? Men, den här ska jag... Nice, gör din grej. Oh, lite kort men... Kort i linje. Jag skänker den, jag tror inte att du missar den. Tack. Tappa i den om du vill. What? Stimpen Golf, ny putter, missar inte. Häng på. Snyggt. Den är viktig. Ta mig till ett upp igen. Nu kör vi. Par femma igen. Stimpen Golf börjar birdie, dubbel, birdie. Let's go. Dags för en till dubbel. Nej. Därför slår jag järn två. Jag vet vad folket där hemma vill ha. En stinger. Ska vi se hur man gör. Håll där då. Lite vänster va? Ja. Men... om du inte har visat hålet så är det en hästsko par femma med vatten höger. Passar inte min höger miss. Men ja. Långt in på andra slaget, men det blir ett treslagshål. Let's go. Stimpen är lika med kyckling. Golf är lika med man. Jag kör driver. Okej, spela inte ball. Är den i vattnet så får du äta upp det där. Charlie Woods kommer ringa mig. What? Obehagligt. Åh oh, herregud, den är perfekt. Lite för mycket vänster för min smak, men det blir igel. Stimpatron är i trubbel. Min järn tvåa blev en liten hook, låg vänster. Men ser ni luckan i träden? Ja. Korrekt. Jag får slicea en järn sexa, förhoppningsvis ligga i fairway. Vattnet är i spel. Den är bra. Ja, mitt i fairway. Latcha inte med mig nu. 205 meter till flagg. Det är vatten framför hela green. Måste carry en typ 190. Lite in i vinden. Jag slår en hybrid 4. Stimpen, du är inte redo. Nej. Oj, den är flush. Den får nästan sitta tror jag. Jo. Åh. Över med stora marginal. Det här blir birdie. Ja, Stimpen Golf. 134 meter. Jag kommer slå järn 9. Bara upp på green. Lugnt och försiktigt. Alltså, den är så dålig så jag skäms igen. Vad håller jag på med? Okej, Abbe Golf. För igel. För storfågeln. Den här kommer gå i. Bara ett klubba då. Oh, vad den är nära. Nej! Oh, vad synd. Nästan två hole-outs, en video. Jag är ju nästan klar. Ja, han har bra chans för birdie i alla fall. Det är löjligt. Hey, hur långt har Stimpen? Vet du det? Han har 19. Stimpen, 19 meter. Måste sätta den här sjukt nära. Och hoppas att Albin missar, för annars är jag helt körd. Den är ju så jäkla bra. Sitta. Ja, då har jag den här putten för birdie. Och för att ta matchen tillbaks till all square. Viktig putt om du frågar mig. Man vill inte ligga under när man har 15, 16, 17, 18 kvar. Då bådar det inget gott. Åh, vilken bra putt. Vänta. Vad som händer? Hello? Yeah, Tigers, yeah. Yeah, birdie 13 hole, yeah. Yeah, course records. Yeah, see you later. What's up? Bye. Sjukt att Tiger ringer på golfbanan. Tiger ringde. Han undrar om jag gjorde birdie 13. Jag svarar ja. Tjena. Stimpen med ett lätt par. Up and down. Snyggt. Dålig golf. Abbe Golf. Honören. Hål 14. Drivable par 4s. Okej, nu ska vi inte ta i. Den är drivable om du driver 340. Jag kanske är där. Som ni kanske ser, Stensson-brillarna är på. Stinger 3.0. Nu kör vi. Den är vänster, men den är i spel. Stimpen på 10. Driven får en ny chans. Det gick rakt på 12an. Hoppas den går rakt här också, men man vet aldrig. Det är dock för en Zlatan Ibrahimovic-drive. Shit. Solljus.
Den är banger. Jag tappade den direkt. Den är spikrak. Viktigt. Lite hookish. Ligger vänster sida. 102 meter. Flagg står på en liten kulle så den är väldigt svår att komma åt. Jag vill helst vara om något lite kort för att få en uppförsputt. Men ni vet vad de säger. När Stensson-brillorna är på, då ser jag bara birdies. Oh, kaxig. Let's go. Ska jag få fridropp eller? Nej. Var rätt. Den är jättebra. Den där är jättelång. What? Att man ens kan slå så där bra slag från en så dålig lie. Stimpatron från ruffen. Jag har 67 meter till en ganska kort flagga tror jag. Men det är svårt att se. Över en bunker. Inte kalaspuffar. Bara gör mitt bästa. Ni vet hur det är. Kör. Kör. Jaja. Den är framkant green, lite lätt duff, men birdien i spel, då tackar man inte nej. Abbey golf. Tok lång, det gör inget, den här går i. Lite motljus, ber om ursäkt. Oh, sitt. Den får stanna. Ja, det är snabba greener här på Brohoff. Den stannar aldrig. Lång putt. Ja, jag läste av green helt fel, jag trodde det var mer plant här, men det lutar ju ner för hela vägen. Ja. Rookie mistakes. Stimpen lackade ur, tog bara med putten. Nu, jag borde ju chippat. Men lagpatt upp, göra par, ta matchen ett upp. Ni vet hur revisan går. Kör. Ah. Abbey golf för sitt par. Viktig putt i matchen. Den är också kort. Vad händer? Men jag kan skänka den där för en buggy. Tack så jättemycket. Jag har svårt att se att du missar. Ja. Och han gör ändå. Nej. Uff. Bra putt. Det här är för alla gotlänningar. Den här är spikrauk. Mitt i hål. Den där är sjukt viktig. Paret. Det är dålig golf. Det är pullad drive. Duffad wedge. Jättekort putt. I hål. Dödar matchen. Ja. Det går riktigt bra hittills, ni ska få en liten sammanfattning. Första 9 sköt jag 2 över par och Albin sköt 1 över par. Sista 9 ligger jag på par, Albin ligger också på par. 1 över. Bara fel på stimpen idag. Men jag är 1 upp i matchen. Nu är vi på hål 15 som är banans absolut svåraste hål. Jättelång par 5. Jag kommer stå drive, jag vet inte om jag når på 2 ändå. Vatten vänster som man vill missa höger. Tacka gudarna. Jag har honören, stenhård drive. Den här är för dig. Stimpen drämmer på med en klocka mitt i fairway, ni vet redan. Hål 15, Abbey golf, på 10, 300 meter, baby draw. What? För mycket snack, för lite verkstad, för mycket vatten, för mycket bunkrar. Tänk inte på det i baksvingen. Jag kommer inte tänka på det. Är den bra? Ja, där är den. Ja, jag såg den. Mellan fåglarna. Inte världens längsta, men den är 3,20. Abbey golf. Ruffen. Jag har typ 2,30 kvar. Jag vill inte säga att jag går för det, men jag kör en järn 2. En låg. Försöker rulla upp den nära. Det är så svår green att träffa på 2, så jag vill bara komma nära och ha en chip. Let's go. Green är alltså den där lilla ön där borta. Någon sorts halvö. Oj, en duff, men den rullar på. Ja, den rullar. Den rullar fortfarande. Nu stannar den. Den är nog på fairway fortfarande. Jag tror den är på fairway. Stimpen golf, 185 meter. Mellan 4 och 5 kommer slå en 4 upp på green bara. I hål. Alltså om det där är rätt klubba, då är det tango. Ja då, sitt. Nej, den är lång. Aldrig kul att se på golfbanan, men man är på green! 7-4 meter. Det blir 74 för er som inte gick gymnasiet. Det blir typ en bra rätt stock, 60 grader. Det gäller att jag sätter den nära, för stimpen har ju en eagle putter. Korrekt. Den är för dig, Henrik Stensson. What? Abbey golf från downtown.
Abbe Golf efter en liten duff. Gör något bra den här gången. För sin birdie. Den lät pure. Kör, kör, kör. Ja, ja tack Abbe. Det är bra att ha för par. Ja, den får jag vara nöjd med efter den där wedgen. Katastrofalt. Illa. Stimpen för eagle. Tänk inte lämna den här kort, kan jag säga. Sväng. Titt och sväng. Titt och sväng. Ah. Ah, ja. Det är bara att tappa den från birdie. Städar upp min birdie. Snyggt. Viktigt. Då tar jag matchen till 2 upp. Med 3 hål kvar. Press på Abbe Golf. Stimpen tar matchen till 2 upp. Solen börjar gå ner och det börjar matchen för Abbe också. 148 meter, hål 16, par 3, vatten vänster, bunker vänster, flagg kort. Jag kommer ta Tiger Line. Bra slag, lite sned. Ja, den är alldeles för bra slagen, den får sitta. Kicka vänster i ruffen, men jätteenkel chip. Jag kommer göra par. Abbe Golf, känn pressen. Ja. Yeah. Känner du pressen där borta? Om jag känner pressen? Ja. Yeah. Nej. Nej. Stimpen har missat green. Green är helt ledigt. Nu gäller det bara att jag lägger mig nära, gör birdie. Spelar ingen roll om stimpen är up and down. Han kommer inte sätta chippen. Men nej. Jag hoppas att den är lång, för den är sjukt bra slagen. Fitt. Ja, den var lång. Lite lång, men jag har en birdie putt. Och ni vet vad? Jag brukar sätta dem där. Stimpen, 13 meter. Det är någonting i luften idag. Ska chippa i den här. Watch your eyes. Inte ens nära. Up and down, aldrig tveksamt när stimpen är igång med wedgearna. Hade kunnat bli birdie. Det är lite press på Albin. 3 putt och han förlorar. 2 putt, det blir dormy. Det där är dock ingen dålig putt. Kör lite. Lite kort. Aj, aj, aj. Men ja. Lite kort, stimpen. Vad säger du om de där 2 puttarna? Alltså, jag tycker det kallar för en good good. Eller vad säger du? Jag håller med. Mm. Fördelaktigt för stimpen. Sådär. Tack för kaffet. Matchen är egentligen avgjord, fast ändå inte. Jag är 2 upp, 2 hål kvar. Hål 17, ett känt hål här på stadion. Vattengreenen. Den spelar ganska kort, vi spelar ju gul idag också. Så det är 119 till flagg typ, 115 eller vad det är? 115 meter. 115. Men det är bara 100 över stenarna, så någonstans mellan 115 och 100 vill man ju slå den såklart. Jag kommer slå 50 gradare. Det är lite motvind, så jag är egentligen mellan 50 och pitch. Bara kontrollerat. Vi håller tummarna att det inte blir droppzon. Bort! Den är precis på green. Jag duffade den lite och drog den lite vänster. Green träff är alltid säkert. Jag går för paret. Stimpen öppnar dörren. Jag tänker att slå en pitch så jag får dit den hela vägen. Nu måste jag vinna det här hålet. Men det är lugnt. Abbe Golf har aldrig förlorat en match på hål 17 Stadium Course. Gör din grej, mannen. Milda Matilda. Får vi en hio på video? Kort i linje. Det där blir birdie. Ja, Stimpatron träffade ju uppenbarligen inte green. Men jag kanske har en sån här 10-15 meter chip igen. Jag gillar dem. Jag har varit nära i det hela dagen. Jag tänker helt enkelt bara att jag slår upp den nära, sätter stor press på Albin, för att om han delar hålet, då är det kört. Nej. Åh, vad tjockt det var. Den bara grepp tag i klubban. Det där var sjukt tjockt gräs alltså. Ja, tråkiga miner, men det är jag igen. Stimpatron gör det! Ni vet redan, ny putter, jag har inte missat hittills. Abbe Golf, godnatt. Stimpatron är släcker typ ball eller något, sätter en långing. Men jag glömde bort att jag inte vann hålet där. Ja, du vann inte hålet, för jag har en birdie putt. Den här går i. Okej, Abbe Golf för en fågel på 17, det är vackert. Nej, den ser bra ut. Oh. Han tror det är över på 17, men det går till hål 18. Abbe Golf.
tog tillbaka honören. Nu står vi på hål 18. Stimpen är ett upp. För att ha någon chans att vinna det här på något sätt eller ta det tillbaka till lika, måste jag vinna. Korrekt. Här har vi en drivable par 4. 278 flagg. Det är typ 260-250 carry över. 260. 260 någonting skulle jag tro. Så jag behöver stampa på den här driven rejält. Men jag har varit över förr. Den får flyga, kompis. Bra. Den är hookad, ja. Men den är i fairway. Snyggt. Fan, ska jag slå drive eller ska jag slå järn 2? Drive. Säger du drive, såklart. Ah. Alltså, jag ska vara helt vild. Det blir driver också. Men jag har ju höger missen i bagen, så att man vill ju inte råka slicen. Men jag tänker, siktar mitt i fairway. Om den fejdar, då blir det green träff. Let's go. Han duffar en drive. Kör. Den är duffad. Men den är bra. Den är ruggigt bra. Ja. Det är jätteblött, så den ser mycket sämre ut än vad den är. Men jag träffar bara gräset innan. Mitt i fairway. Let's go. Ja, som ni kan se, min drive blev bra. Dock inte jättelång, men jag har 50 meter kvar. Alltså, flaggan står jättelångt bak, så jag vill bara hålla mig lite kort om flagg. Ge mig själv en bra birdie-chans. Gå ifrån ett par och dela hålet. Sitt fort. Ja, den satt. Snyggt. Det blev mycket bättre än vad jag trodde. Jag gillar det där. Det var faktiskt lite Jason Day 2014 kanske. Jag gillar det. Let's go. Ja, ruggigt bra utdelning på en dålig drive, må jag säga. Jag har typ 40 meter kvar. Håller en 60. Jag måste lägga den nära, för stimpen ligger där supernära. Han har typ 3 meter. Som sagt, jag måste vinna hålet. Gör din grej. Man ser min boll där på vänster sidan. Bostadsbollen som ligger på höger sidan. Så ni behöver inte oroa er. Åh! Nej! Jag sätter den! Nej! Vad händer? Vad sjukt! Nej! Igel! Igel! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, vad... Inte springa! Nej, vad sjukt! Fucking horror! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, vad sjukt! Nej, det där är sjukaste jag varit med om! Vad är det som händer? Det händer inte! Aldrig att vi inte hade en kamera här uppe! Nej! Aldrig att vi inte hade en kamera här uppe! Vad händer? Nej! Tor-specialen levererar! Vänta, man ser inte, det är inte fokus! Tor-specialen levererar! Nej, det betyder att Albin vinner hålet! Jag vinner hålet, det är 3 hole-outs, 18 hål! Åh! Det här är absolut sjukaste jag varit med om! Det är sjukaste. Några kommentarer? Nej, det är så jävla sjukt! Ja, det där är fan det största. Om någonsin. Inte det här förtjänar en like. Alltså det här... Eller en prenumerant. Jag vet inte vad. Nej, det där är fan stört. Den här videon måste ut fort. Nej. Sjukast varit med om. Stimpen för birdie. Helt meningslös birdie putt egentligen. Men ja, vad ska man göra? Nej, den är inte nära. Ja, nej, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det här är typ det sjukaste jag varit med om. Ja. På en golfbana. Det är helt galet. Helt sjukt. Men vi har delat båda matcherna och vi har kommit fram till att det som är mest rättvist är att vi får varsin poäng bara. Så som ni kan se, 1-1 mellan Abbey Golf och Stimpen i matchspelet. Ja. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, som sagt, vi kommer släppa de här matcherna minst en gång i veckan. Så det är bara prenumerera, sätt på den där lilla ringklockan också. Så ni vet när vi lägger ut nya videos. Korrekt. Vi kan också passa på att tacka Brohof. Vi fick spela här på deras fina bana. Yes. Stort tack. Stort tack. Som sagt, Sveriges enda golfklubb. Mm. Stämmer bra. Och in och följ oss på Instagram, TikTok, överallt. Ni vet redan. Så syns vi i nästa video. Adjö. Adjö.